Ganska, om du lyssnar bara, det är alltså ganska väldigt dåligt, det skulle behöva flytta fram. Det här är ju jättebra. Helt enkelt långfilmskvalitet. Nej, men det är för vi har mycket. Inte de ambitionerna kanske. Nej. Det vi gör är att vi mäter och utvärderar både hur kommunikation fungerar och vilken effekt det faktiskt har. Men också inför att man gör saker. För att det är väldigt många gånger man kan undvika fallgropar om man bara gjorde lite arbete innan. Men vad är det med, alltså om man tänker som Almedalen, vad mäter man här för någonting? Hur utvärderar man sitt insats på Almedalen? Är det högst? Jag tycker att det beror lite på, det första jag tycker man ska ställa sig frågan om är varför är vi på Almedalen? Vad vill vi få gjort här? För när man svarar den frågan så kan man börja titta på vad borde vi i så fall mäta? Tyvärr är det alldeles för många som mäter hur många tweets de får. Det är lätt räknat, enkelt att komma över. Och lika så om de har kommit med i tidningarna. Och det är det väldigt få som gör. Det här är ju verkligen en tomteblåsvecka. Vi bränner av 3000 event på 3 dagar. Utav 3800 event. Måndag, tisdag, onsdag har ungefär 1000 event per dag. Och i det ska jag slå igenom på något vis. Twitterflödet går ju inte ens att liksom följa. För att det går så många tweets varje sekund så du hinner inte läsa det. Och därför så tror jag man måste liksom våga se komplexiteten i att mäta effekt i kommunikation. Utan att för den skull bli rädd. Och mer titta på vad vill jag få gjort här. Och så säkerställa att man då tar om hand att få bevisning för det. Men orkar man vänta så länge så att man får se liksom vad som händer utav det, eller är det så att man vill ha någon slags direktkoppling eller vad? Ja, mäter man på, om man väljer att mäta på det som är lätträknat, ja då ser man ju bara det som händer den här veckan och kanske en liten stund efteråt. Och man kanske vill titta lite på, för det tycker jag man ska också göra, se givetvis vad folk bloggar om efteråt, vad är det som får bäring. Men det kanske inte är antalet som är riktigt utan snarare vilka budskap var det man skrev om. För att det är ju mer intressant att titta på var det budskapet vi hade satt som mål att prata om som fick fart, eller var det något annat som någon talare råkar säga. Ibland är det ju sådär, man säger någonting in the spur of the moment och plötsligt är det som får fötter. Det kan ju vara en chans att etablera sig. Men om man inte ser det och om man inte tar om hand det och jobbar vidare med det, så är det ju en förlorad chans.